redan igår, torsdag, så fick vi information om att den här grejen som skulle komma på måndag, den har redan kommit. Så då sa vi, ja, vi kommer i morgon bitti. Så nu är vi på väg dit, fredag morgon. 3 dagar tidigare än planerat. Så nu hoppas vi att de bara kan byta ut Fiat-delen. Fiat-delen. Vi ska till Fiat-verkstaden i alla fall. Byta ut den där röret med ånga och olja i och allt vad det var. Den ska vi byta ut. Och så hoppas vi att vi kan ta oss till en Deathlabs-verkstad i nästa vecka då. Det känns bra. Nu är det ett steg till. Sakta men säkert börjar vi komma tillbaka till normalt liv med husbil. Eller det här kanske är normalt liv med husbil. Vad fan? Det är bara vi som inte haft det här problemet förut. Ja, då har vi hittat oss ett nytt kontor för idag. Det här kontoret kallas för Fiat Alfa Romeo. Står här uppe. Och här ska vi nu sitta och jobba lite. Även i det här kontoret har vi en kaffeautomat. Och så har vi utsikt över våran bil. Som nu ska in på verkstaden. Här har vi någon som är nervös. Hej då bilen. Vi ses imorgon. Och inte nog med kaffe, så har vi vatten och vi har godis. Då sätter vi oss och jobbar lite då. Ha det gött så länge. Vi ser vad som händer med bilen nu. Då har vi lämnat Fiat-verkstaden. Det tog knappt en timme för dem att byta den här grejen. Jag vet fortfarande inte riktigt vad det är de har bytt. Men det är något rör eller något. Så nu så blir det tillbaka till campingen. Hoppas på att det inte börjar lysa här igen. Och att det då är en tredje sak. Men vi är med på allt. Nu vet vi att vi får hjälp. Så. Jag försökte få dem att mäta säkringarna som är under Tommys fötter. Eftersom det hör till Fiat. Men... Alltså när det är lite svårigheter med språket så är det inte jättelätt att förklara. Och de vill inte ta i något som har med resterande bilen att göra. Utan de vill att Deathlabs eller en husbilsverkstad ska göra det. Vilket de kommer att göra. Det var bara att jag ville dubbelkolla. Men så kan det vara. Nu är det upp till en husbilsverkstad att hjälpa oss med resterande fel. Och tills dess så hoppas vi att det inte tillkommer någonting. Och ska det tillkomma något så får du gärna göra det nu. Och inte sen. Ja, vi kör tillbaka till campingen. Och sen så jobbar vi lite till idag. Det är fredag. Sen blir det chill hela helgen. Chill som är kallt också, ja. Det ska regna och fortsätta blåsa och ja. Så det är inte superduper skönt, men vi är i Spanien. Vi är i Spanien. Och bättre än så kan det ju inte bli liksom. Nu ska vi se. Gasa han på lite för att bara... Fan om det börjar lysa nu. Då kommer jag ju att explodera. Jo, en grej som man gör ibland på ställplatser är att ställa ut stolar och bord för att blockera sin plats. Det är rätt bra smart idé på att reservera sin egen plats om man bara ska ut en sväng. Så det gjorde vi nu. Ibland på vissa ställplatser har de till och med skyltar man kan låna och ställa ut. Så. Men stolar och bord har ju alla på en ställplats i princip. Så det känns inte så läskigt att bli av med dem. Eller att det är någon som ska sno dem. Ja, då är det lördag morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Vi fick ju hjälp med lite grejer på husbilen igår.
Så det var bra, det var fredag. Så på måndag ska vi in till verkstaden igen. Men idag blir det lite fixande och trixande. Tvätta. Jag måste tvätta. Här fanns det rätt så mycket maskiner, så jag måste passa på innan vi åker härifrån. Ja, det var ju någon som hade kommenterat om det med tvättning. Det finns väldigt mycket tvättmaskiner på ställplatser generellt. Eller campingar. Det här är en camping i och för sig. Det här är en camping. Campingarna har oftast mer än vad ställplatserna har. Men ja, här i alltså, utanför Sverige så tror jag fasen alla ställplatser har som är bemannade. Mm. Finns det en massa tvättomater. Så slänger du in en maskin, tvätt, och så får du sitta där och vänta en timme och sen så är det klart. Men här verkar det nog vara så att man köper någon polett i receptionen och så kunde man köra sen. Ja. Och det fanns även torktumlar. Ja, det fanns torktumlar också. Men vi tork hänger väl. Det hänger på vårat braiga ställ, ja. Torkställ. Vi har ju köpt ett torkställ på en sån här Kina-affär. Så, ja, vad kostar den? 20 euro. Ja, men den väger typ ingenting. Ja, den är aluminium. Jättebra. Rakt igenom. Ja. Så den har vi med oss. Den har vi, just nu har jag satt upp den i taket bak i garaget där. Ja. Så ja. Tvätta ska vi göra. Ja. Sen ska jag tömma tankarna. Ja. Och inte de här tankarna då, utan husbilens tankar. Och det har vi försökt identifiera var det skulle vara någonstans. Ja, det ser ut som ett litet, en avloppsbrunn. Men det är ju flera stycken sådana här, så jag vet inte riktigt. Ja, ja då, man vill ju inte hälla ut illaluktande, vad heter det, diskvatten. Ja. Toan har vi separat i en sån här kassett, så det finns det en sån toatömning. Och där i kan man säkert hälla. Ja, där kan man hälla. Kan vi gå med också. Hinkar och grejer så. Det är inte så mycket i tanken. Ja. Och sen så ska vi lämna här på måndag tidigt på morgonen, så vi ska ju packa imorgon egentligen. Ja. Men vi börjar packa lite smått idag. Ja, vi kan börja plocka lite i alla fall. Nej, och sen är det ju faktiskt ganska fin dag, ingen regn och sånt där. Det regnade rätt mycket igår kväll faktiskt. Ja. Det... Undrar hur gick för han med... Taket. Ja, ah, shit. Får gå förbi och kolla. Mm. Fast det var ju inte hela taket. Ja, det såg inte lika illa ut som... Det lät värre än vad det var, tror jag. Så han borde inte tagit sig illa upp när du skämtade med honom? Nej. Vilket härligt panoramatak du har. Nej. Nej, jag vet inte vad du sa. Åh, soltak! Sunroof! Ja, ja, skrattar du, sa han på engelska. Hoppsan. Och nu sitter en kniv i våra däck. Ja. Ja, men vi är så långt norrut fortfarande i Spanien. Men vi är i Spanien. Men vi är mellan 10, det är 10, alltså generellt tror jag, så är det 10 grader varmare än i Sverige där vi bor, typ Kungsbacka. Och det är 10 grader kallare än typ Malaga dit vi ska. Alltså vi har kommit precis hälften. Så vi är liksom på mitten. Vi har 10 grader varmare mot hemma. Mm. Men vi vet att det är 10 grader varmare till bara vi kommer iväg liksom härifrån. Men hur var det här med perimeterkarantänen nu då? Så de har... Alltså det är så mycket, jag fattar inte riktigt det där. Påsken är ju en ganska stor högtid här i Spanien. I Sverige klär vi ut våra barn till, jag vet inte, rumpnissar. Påskkärringar. Påskkärringar. Rumpnissar! och ber dem tigga godis. Bus eller godis, fast bara nej, godis. Det är inte... Nej, jag vet. Det är det som är det sjuka. Att man gör samma sak som de i Amerika gör på Halloween. Som vi också nu gör på Halloween. Hur som helst. De vill inte att man gör massa grejer här på påsken. På grund av corona då såklart. Då sätter de in massa gränser så att man inte ska resa. Och man... Ja, inom... är det kommunerna? Nej, landskap skulle man säga i Sverige. Ja, län. Ja, länsgränserna typ stänger. Mm. På något vänster. Så vi kommer ju inte söderut. Vi kommer lite söderut. Vi kommer lite söderut och... Vi är ju i Katalonien nu. Ja. Och vi har två län till att åka igenom. Ja, ja.
Alltså bara vi kommer in i Valencia-regionen så... Då är det inte slott kvar. Då känns det bättre liksom. Ja, nej. Nu tycker jag vi sätter fart. Så vi ses. Nu ska vi gå och köpa poletter till tvättmaskinen. Så vi kan passa på att tvätta innan vi åker härifrån på måndag. Får vi se vad det kostar att tvätta en maskin på det här stället. Det har varit väldigt mycket olika priser genom våra resor. Här är våran lilla market där jag köpte min sangria. Man har lite allt möjligt faktiskt. Det är fler som tvättar än vi. Solen skiner och det blåser så det kommer nog torka rätt så fort. Där står det. Mask 100. Mm, där har vi. Och även 22-06 att det är utgångsförbud i Katalonien. You want to use the washing machine? One? I think two. Two? Yeah. It's 5 euro each. Yep. It's 35 minutes. So oh. There is the powder and the softener inside. Oh, okay. Mm-hmm. So 10. Thank you very much. Thank you so much. You. See you. Bye-bye. Ska vi ha något härifrån medan de... Något gott bröd, kanske? Ja. Eller? Ja. Jag vill bara ta lite sånt här. Nej, fel håll. Sidledare. Nej, sidledare. I forgot. Jag tänkte om det fanns något typ färdigbakat eller någonting. Ooh. I would like one of those. Yeah. Gracias. Ja, blanda engelska och lite spanska när man vågar. Det blir inte mycket alltså, men ja, jag måste fortsätta min Duolingo också. Duolingo är en app i telefonen som du kan lära dig olika språk med. Ja. Här är den här husvagnen som jag pratade med honom och han sa att hela taket hade försvunnit. Jag vet inte riktigt vad han menade för. Det kanske blåst hål i taket. Ja, alltså på något sätt så är det väl trasigt, men som han sa så lät det som att hela taket hade försvunnit. Då tar vi och slänger i en maskintvätt på en gång. Har vi tur så är båda maskinerna lediga. Då kan vi ta båda maskinerna samtidigt. Fan, vilken snygg bil alltså. Det är synd att den inte funkar bara. Har vi kentoan där? Här har vi. Nej. Nej. Fast båda är ju klara, så det är... Någon som inte har koll på sin tid. Ja, 35 minuters maskiner. Det finns redan medel i den. 5 euro. Det funkar. Vi har betalat mer för en maskintvätt. Ja, medan hon står där och väntar så tar jag och lämnar brödet så vi kan äta det sen. Och sen tar vi och tömmer lite här. Då börjar vi med gråvattnet. Och då har vi en hink som vi har fått av svärfar. En stor hink här. Sen har vi en liten hink som är ja, till något annat. Men jag kör rakt i den här. Så här ser ni lite hur stökigt det just nu är. Men det glömmer vi just nu. Så
på den här sidan bilen så har vi allt det där man ska ha på baksidan av bilen som är rätt smidigt. Lucka till garaget, avgasrör till gasolen eller skorsten. Sen har du påfyllning av vatten och sen har vi gasolflaskorna och så har vi en lucka till ska vi se. En lucka till ett förvaringsutrymme som går rakt igenom hela bilen. Så här kan man ha långa grejer. Såna här långa luckor var en sån grej som grundaren av Deflev saknade i många bilar. Han var lite mer äventyrare. Han åkte skidor och snowboard och sånt där. Så han sa det, fan man måste ha långa luckor, djupa luckor för att få plats med sånt. Så då är det såna i Deflevs. Och sen har vi toan då såklart. Tanklocket och förardörren. Förardörren är faktiskt ett tillval på en del bilar. Det är lite speciellt sådana här helintegrerade som det heter när allting går ihop. Men det är väldigt smidigt med förardörr, speciellt när man åker igenom tullar och sånt där. Annars får man ju springa ut bakvägen och runt och kanske fixa med någon bom eller fixa med betalning av vägstationer och sånt. Så ja, förardörr att rekommendera. Resten av luckorna är väl lite skitsamma. Men en grej som är väldigt smidig är att toan och avloppet sånt är på den här sidan. Så när man har markisen utfälld åt andra hållet och själva hemmet där, matta ute och alla möbler och sånt, då slipper man ta toan genom där. Och ännu bättre då om man har sånt där tält som en del husbilar har, så slipper man ta toan inifrån boytan utan man har den på baksidan. Och det hade vi inte på förra bilen. Så det är en bra grej tycker jag. Ja, ställer vi in under här och så har man en liten smidig spak här för gråvattnet som då kommer ut lite så tror jag. Vi får väl se hur det går. Släpper vi på det fullt. Jäkla tajt det blev här. Kanske ska ta lite vitt vatten också. Så det var ju två spakar här. Det ena är för färskvattnet och det andra är för gråvattnet. Och gråvattnet heter ju då det här som kommer när man diskar och man tvättar händerna och duschar. Så det får man ju se till att tömma. Men det verkar som, eftersom vi inte använt bilen så mycket så är det inte så mycket vatten. Så det är rätt smidigt. Så det här blir ju klart på en omgång. Så blir det en omgång med toan också. Den har vi inte heller använt så himla mycket heller, så den är inte heller full. Men det är dumt att låta det stå för länge. I färskvattnet kan man ju lägga i sån här medel som gör att det luktar lite bättre. Det har vi nog inte gjort den här omgången, men det får vi göra så att det fräschar upp sig lite där. Samma sak i toan. Jag kan visa den direkt. För det där står och droppar lite nu. Så det vi brukar göra när vi ska tömma toan. Här är toan, när jag ska tömma den utifrån. Om man tittar ner här så är det ju lite vatten kvar i mitten där, eller i hålet där. Då drar vi bara den här spaken. En gång släpper vi ner det vattnet också. Och så har det runnit ner och då blir det inga sån här, eller inte så mycket sånt där spill när man tar toan. Så det är ett litet trix vi gör. Ja, det här med klisterlapparna blev ju inte så himla bra. Men det kanske försvinner bättre nu? Nej. Så är det någon som har något tips på hur man kan bli av med de här klisterlapparna, så skulle Sara vara väldigt tacksam för det. Ja. Då vrider man om den så trycker man in den. Och nu måste jag ha tvåhandsfattning igen för att öppna den här, så trycker man på den andra knappen här. Så. Och så kan man vrida om den tillbaka i låst läge. Så att när man stänger den sen så är det låst direkt. Tar jag och låser även husbilen här. Så. I här så har jag ett par handskar förberedda för att man ska slippa ta i äckliga grejer. Så ett par handskar, en liten handduk för att torka av eventuella regnstänk och sånt. Inte till att torka av något annat. Och så har vi en
en burk med lite aquachem-grejer. Så man lägger i toan då för att det ska lukta lite godare. Så då märker man inte ens av. Det liksom löses upp och så blir det blott allting, allt vatten man häller ut. Och därför är det också viktigt att man häller det i rätt avlopp. Som kemtoa avlopp. Och inte rakt ut i vanliga avlopp. Men den är jävligt bra. Nu har nog den runnit klar. Så nu stänger vi av den. Det blev inte så mycket. Och så stänger vi den. Den är stängd. Bra. Och då ska vi inte in med någonting med här. Så då ska jag gå och tömma de här grejerna. Så ses vi sen. Jo, när man tömmer toan så fyller man den med färskt vatten efter man har tömt den. Skaka runt så att allt lossnar. Och så ut med den igen. Så kan man upprepa det ett par gånger så blir det bra. Och här ser ni då den andra luckan på andra sidan. Och samma sak, garageluckan där bak. Men ja, lite mer om det en annan gång. Nu blir det hem och käka lite lunch. Hem, konstigt. Ja, när vi nöjer oss här för idag. Vi har fått gjort de grejerna vi hade tänkt att göra. Och nu är det bara att vänta in måndag. Vi synkade lite med dem i receptionen där att vi måste flytta på husbilen ut till det andra området i det här lilla campingstället. Så vi kommer ut innan klockan 8 på måndag. Så det blir till att förbereda imorgon. Idag är lördag som sagt. Så nu blir det lite lunch. Så vi säger tack och hej så länge. Vi ses!